Hej, nu har jag med mig Ingrid Pettersson från LRFs regionstyrelse här i Västra Götaland. Du är ny ambassadör för V-Effekt och kommer åka till Bolivia här under morgondagen. Vad hoppas du få uppleva under dina 10 dagar i Bolivia? Det ska bli jättespännande att möta de människor som V-Effekts pengar har hjälpt. Det som är bra tycker jag med V-Effekt är att man ger inte saker eller pengar direkt till folk, utan man ger hjälp genom utbildning, fortbildning, mycket i studiecirkelsform. Det är någonting som man aldrig kan ta ifrån en människa, den kunskapen den har fått. Och på det viset, genom att lära sig om odling, olika saker inom lantbruk, det är sparcirklar, det är jämställdhet, allting i studiecirkelsform, så kan människor skapa sig själva ett bättre liv. Att lyfta sig själva ur fattigdom helt enkelt. Det låter ju fantastiskt. Vi gör en återkoppling när du kommer hem från Bolivia.